Det här är inte vilken byggnad som helst, därför att det är en akutvårdsbyggnad som är främst byggd för att bedriva avancerad sjukvård dygnet runt, alla dagar i veckan, året runt. På den här platsen för ungefär 5 år sedan så var det nog i stort sett bara en grop i marken. Man hade tagit bort och rivit den gamla byggnaden som låg på platsen och sen börjat schakta ur massorna för att göra grundläggning. Man kan också komma ihåg att en sån här byggnad sträcker sig även ner i marken och förbinder mot en kulvert. Det är väldigt många utmaningar med ett projekt av den här storleken. Men den absolut främsta utmaningen är att samla alla människor som är involverade och få ihop kravbilden. Det är väldigt många olika krav som ska uppfyllas. Både tekniska krav för byggsidan, men även kliniska krav för den utrustning som ska användas och den vård som ska bedrivas. Viktigt för oss när vi har designat byggnaden är att vi har haft vårdpersonalen involverad så att vi har kunnat designa en byggnad med ett patientflöde just också för att logistiken ska fungera. Allt ifrån hur man tar in patienter via ambulanshallen till att få upp dem till operationssalar eller bild- och funktionsutrustning. Det här är viktigt dels på grund av arbetsmiljön men framförallt för patientsäkerheten. Det är otroligt teknikintensivt i en akutvårdsbyggnad. Nu står vi kanske det mest tekniska utrymmet av dem allihopa, en operationssal. Och här ser vi ju allt ifrån pendlar till operationslampor och informationsskärmar. Men utöver det vi ser så är det också otroligt mycket som är byggt in i framförallt taket och väggarna. Man kan säga att ifrån undertaket som vi ser här och upp till bjälklaget är det 1 meter som är fullpackat med olika installationer. Den här byggnaden är certifierad enligt miljöbyggnad guld. Det var ett formellt krav från Locum när projektet startade. Men det är också viktigt för Locum att vi har hållbara byggnader. Här gäller det också att komma ihåg, vi ligger väldigt, väldigt bra till på i stort sett alla de parametrar som man mäter detta på. Att vara projektledare för ett sånt här stort projekt har varit otroligt roligt, väldigt häftigt, men också väldigt intensivt. När vi var som flest igång så var vi över 500 personer som jobbade med projektet. Det går att jämföra med ett ganska stort svenskt företag. Framgångsfaktorn har ju varit det goda samarbetet vi har haft på området med alla olika inblandade. Och det är väldigt kul att se vårdpersonalen ta vid och börja sin resa när vi håller på att trappa ner och stödjer dem i den resan.